Har ni någon gång dragit ett skämt som bara hamnat helt fel? Oh shit. Jag vet inte om jag vågar säga det framför kameran. Du, jag är lite för PK nu. Nu du kan censurera det. Ja, nej. Det går inte. Finns det något skämt som du irriterar dig över? Sjukdomar, så att min mormor dog av cancer, säger så. Du tycker inte att det är smakligt att någon polare liksom går ut och skämtar om cancer, typ så. Vissa skämt som såhär våldtäktsskämt kan vara såhär triggering. Kurder har inget land. Jag är kurd. Och det får man höra hela tiden, ni har inget land, ni har inget land. Alltså jag stör mig inte direkt liksom, det går att driva mig mycket rik. Liksom jag tar inte åt mig så. Människor vet att jag kommer från Irak och sen när de får reda på det, då brukar de alltid säga men självmordsbombades och andra saker. Jag själv har förlorat familjemedlemmar i krig. Och att driva om det, okej, jag förstår att du driver, men du vet inte baktanken, bakgrunden av det jag har gått igenom. Om jag är straight så kan jag inte skämta om så här gay problems och sådana saker. Homosexuella skämta om straight people? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker inte det. Jo, de får. Men då får du skämta om dem. Men nej. Om vi skämtar om dem så får de skämta om oss. Om liksom jag ska skämta med dig, då kan jag skämta med dig och säga att du svänner banan eller någonting. Ja. Du ser mig jävla mexikan. Ja. Det är som det är vi som skämtar. Man måste kunna lära sig vad som är okej i allmänna platser och vad som är inte okej. Det blir inte att typ så här, om alla ska ha regler på vad man får skämta om, då finns det inget kvar att driva om. Det är ju bra. Min tankeställare. Alltså om man bara begränsar allt så kommer man snart inte kunna liksom prata om någonting. Och vissa problem kanske man ändå måste kunna skämta om, men andra inte. Vad brukar du dra för skämt? Jag drar mycket mamma-skämt. Så länge du inte går in i någons familj så är det nästan allt okej. Okay. Inga mamma-skämt alls? Nej. Vart drar man gränsen för så här vad som är okej okay och inte okej? Okay? Det är en jävligt bra fråga. Alltså. Har du något bra svar på det? Nej, jag har inte det. Så länge folk vet att man är sarkastisk. Hur vet man att andra vet? Det vet man inte. Man får hoppas på det bästa och inte bli slagen. Men alltså, om ingen blir sårad så känner jag så här, då kan man fan skämta om vad du vill. Ibland kan man ju typ läsa något och sen bara okej, det var lite grovt. Jag kanske inte ska lägga upp det för folk kan ta illa upp, men jag kan skratta i min ensamhet.